Hej kids! Mitt namn är Andres och jag är en före detta in-game leader som idag hjälper till att guida e-sportare utanför skärmen. Tillsammans med mina kära vänner så kommer jag att prata om dubbla karriärer och e-sport. Och detta för att se om någon av er är intresserad av att göra en liknande resa i framtiden. Jag är född och uppvuxen i Stockholm och i min familj så har alla fyra syskon på ett eller annat sätt lyckats finna framgång och glädje via gaming. Min kärlek till att utforska nya världar och arenor ledde mig till Högskolan i Halmstad där jag för tillfället läser en magister inom idrottspsykologi. Och detta gör jag för att samla på mig de nödvändiga verktyg som hjälper mig till att kunna hjälpa andra att nå sina egna framgångar och finna sin egen glädje via just e-sporten. Så vad är en dubbel karriär? Jo, det innebär att man har en karriär med två huvudfokus. Alltså att man läser på högskolan samtidigt som man till exempel satsar på sitt spelande. Och syftet med en dubbel karriär är just det. Att man ska ha möjlighet att kunna fullfölja sitt spelande samtidigt som man studerar. Och detta just för att kunna rusta upp en till att känna sig extra förberedd inför framtiden. Fördelarna med en dubbel karriär är att man inte bara lär sig kunskaper som kan appliceras i sitt eget och ens lags gameplay. Men också för att man lär sig erfarenheter som lyfter ens egna personliga utveckling. Och Detta är något som bland annat kan hjälpa en till att undvika känslan att man bara är en gamer. Utöver detta så kan en dubbel karriär hjälpa till att utöka ens egna sociala nätverk, både inom skola och e-sporten, vilket absolut kan leda till framtida karriärmöjligheter både in-game och utanför. Kombinationen av att plugga samtidigt som man vill satsa på sitt spelande kan kanske upplevas som överväldigande. Men det finns studier som visar att detta i själva verket kan stärka ens motivation till bägge huvudfokusar. Andra fördelar är att man också samlar på sig olika färdigheter som är nyttiga senare i livet. Till exempel hur man blir bättre på att ta eget ansvar, till att prioritera och till att planera det som behöver göras. Och Detta gör även att man också förstärker tron på sig själv vilket gör att man känner sig än mer redo till att ta sig an nya utmaningar. För många kan en karriär inom e-sporten vara relativt kortvarig och då kan en högskoleexamen bidra till att man känner sig bättre förberedd för att ta sig an livet efter gaming. Vilket är precis det som jag och mina kära vänner gör just nu. Vi lär oss värdefulla vetenskapliga tekniker offline som hjälper oss att supporta er online. Så nu kommer mina kollegor, som by the way är några av mina underbara vänner som jag haft lyckan att lära känna via utbildningen här, att, att spontant besvara några korta frågor för att förhoppningsvis kunna ge er en klarare bild om varför det är så jäkla nice att vara en student här. Tack och enjoy! Jag ville kombinera de två sakerna som jag är mest intresserad av, vilket är då psykologi och idrott. Och det, det gjorde ju att eh, Högskolan i Halmstad hoppade upp ganska högt upp i listan och då tänkte jag att amen, härligt för att jag har varit i Halmstad tidigare och, och blev helt förälskad i staden så jag tänkte att amen, det här är ju den unika platsen för att studera. Jag har varit här i tre år och det känns eh, riktigt kul. Jag trivs bra med både vänner och lärare och allting. Det känns som alla är det känns som att alla är väldigt nära varandra, så det känns kul. Cool. Jag tror att det, alltså att det finns folk som är liksinnade. Då hade jag nog aldrig känt innan. Alltså det är inte så många som vet vad idrottspsykologi är utanför. Men här så är det många som vet det och många vill vara samma typ av saker. Så att, bara typ utbytet med eleverna och sen så just att det finns så bra handledare också. De två sakerna skulle jag säga. Personligen så tror jag att det har varit via kampsporten. Uh, och Det är främst som jag insåg det när jag skulle gå min första kickboxningsmatch i Thailand. Och Då insåg jag att holy hell, det här är något av det, det absolut läskigaste det jag någonsin varit med om. Jag behöver hjälp, jag ska inte vara här, jag vill inte se min motståndare, jag vågar inte ens höra på, eller på publiken. Allting är kaos och jag vill bort och jag vill dö. Um, då känns det som att det hade varit nice om någon hade kunnat hjälpa till att förbereda mig inför detta. Men som tur var så märkte jag att så fort mina tankar och min rörelse började kicka in så var det som att jag kände att “Hey, I know all this stuff, I've been here before” och det var hur, eh, hur fett som helst och det gick skitbra. Och det, var, det var en av mina eh, vackraste ögonblick på denna jord. Så att eh, det, jag ville, det jag kände då var att det hade varit, jag är tacksam för de upplevelserna som jag fick men jag tror också att andra kanske inte skulle ha haft den möjligheten till att finna sin e egna rytm där och då. Och det är därför, bland annat, som jag blev intresserad av att lära, läsa idrottspsykologi för att kunna lära andra kanske känna sig mer förberedda när de väl befinner sig där så att de kan göra det som de vill göra på ett bättre sätt. Så är det ju intressant med alla sporter och olika domäner att prestationsångest finns ju överallt. Och sporter i grund och botten är en prestation och oavsett hur den prestationen ser ut så kan ju det mentala se likadant ut. Prestationsångest, självförtroende, tveka på sig själv, mental ohälsa, allt sånt kan ju vara likadant i sporter. Så jag tycker att det finns mycket likheter. En negativ effekt av att man börjar liksom satsa på sin e-sport eller sin traditionella idrott väldigt tidigt det är att man skapar sig en identitet som man fäster vid den här specifika delen av sitt liv. Och man helt plötsligt, man är bara sin idrottsidentitet. Det viktiga med att ha någonting annat också till exempel nu det vi pratar om att kunna studera samtidigt, det är att man också hittar nya sidor av sig själv, man utmanar sig själv på nya sätt, man har kunskaper som kan hjälpa till en i sin e-sport men också liksom generellt i livet. Man har någonting att luta sig tillbaka mot. E-sport, precis som alla andra liksom traditionella idrotter, det är ju en karriär man har under ett visst antal år. Men sen så vill man också kunna göra saker efter det. Och man kan tycka kanske att göra de här två grejerna samtidigt eh, hindrar en från det ena eller andra området. Men jag tycker det är tvärtom. Att Man, man utvecklas på två områden samtidigt, man drar lärdom av dem. Eh, när man studerar så har man ännu ett nytt nätverk som man kan ta del av. Både liksom de som går i din klass, lärare, eh, du är på en plats som som optimerar din prestation inom vilket område i ditt liv som helst. Det är ju det som är så fantastiskt med allting vi gör. Det stannar ju inte bara inom idrotten eller inom e-sporten eller inom akademin. utan Saker och ting du lär dig från de här olika områdena kan du också applicera på andra områden än där du lärde dig den här kunskapen eller färdigheten. Jag drogs ganska snabbt med i att engagera mig i studentkåren. Främst var jag med två år på raken och arrangerade nollningen som vi har här på Högskolan Halmstad. Och eh, sen var jag även med och drev eh, vår programförening i ett år. Um, och, och det funkade. Det var väldigt kul bara att liksom få testa sig själv och se om hur går det att kombinera studierna med ett så stort projekt som nollningen, för det är ändå eh, tio dagars Event med över tusen personer som deltar. Så det är mycket arbete som går in, man planerar det i, i ett års tid. Så sitter man och planerar det projektet. Så det, var, det var en bra utmaning att ta sig an att göra det tillsammans med studierna. Och det, det gick bra, det blev en bra nollning och jag klarade studierna. Väldigt många, uh, verkligen. Det, det växer ju så snabbt nu och det blir allt mer och mer omtalat. Och Det jag främst tror kommer att växa fram är den kvinnliga e-sporten. Just nu så är det väldigt mycket fokuserat på, även när tjejer kommer in, eller ja, kvinnor kommer in och vill spela, så drar de sig väldigt mycket till att spela med killarna, för det är där man tänker att man ska börja främst. Men det tänker på att det finns faktiskt en så här community där man kan börja spela med tjejer för att Tjejer är ju annorlunda än vad killar är i personligheten ibland och det kanske är lite tuffare att man börjar med killar eftersom man kanske möts av eh, väldigt tuffa ord. Eh, och det där jag tror kommer att utvecklas ännu mer, att den här kvinnliga arenan av e-sporten kommer att växa sig fram och den kommer att bli mer omtalad så att tjejer också känner sig lika välkomna som killar gör när de träder in i e-sportvärlden. Det första jag vill göra när jag träffar en ny klient är att lära känna dem, fråga lite frågor för att förstå mig på deras kontext och vad som är viktigt för dem. Och sen tillsammans med dem prata och försöka komma fram med olika områden som vi kan jobba på för att förbättra. Det kan vara saker som de tycker är dåliga och vill få bättre. och Det kan vara saker som de tycker är bra och vill göra ännu bättre. Jag har fått lyckan att lära känna så jäkla många fina människor här som även är med mig på denna framtida karriärsbana som eh, vi själva håller på att forma hos oss själva. Och det är hur fett som helst. Liksom, jag bara uppmuntrar allihopa till att söka sig till någonting liknande, hitta sina vänner och sen bara identifiera. Shit, vi vill göra samma sak. Hur gör vi detta? Boom, let's do it.